Välkomna till Berlin! Här var jag och Jakob. Nu ska ni få se vilket hotellrum vi har fått. Det är någon som har bokat ett hotell som... Låt oss säga att hotellet vill ha något att säga. Här ska jag och Jakob sova i natt. Alltså, är inte det här helt jävla förtjusande, va? Jag känner att det kanske inte är det rum jag hade bokat. Men det känns också väldigt, väldigt härligt. Kom och sätt det här, Jakob. Kom här. Ja, hur som helst, här ska vi bo idag. Vi är i Berlin. Och varför är vi i Berlin kan ni få kolla in den här telefonen förresten. Kolla här. Fan, det var ett tag som man såg... Nej, det går inte att vrida på den. Jag kommer ihåg, min mormor och morfar hade en sån här... Fan vad stressigt har jag tänkt många gånger. När det var, för då var ju också numret till larmcentralen 90 000. Så jävla dumt. Så här bråttom. Och där var man död. Ja. Så var det på den tiden i alla fall. Det är lite smidigare nu. Det blev smidigare. Sen var det 112 och det har det varit ett tag. Ja, skitsamma. Vi är i Berlin i alla fall. Kolla här. Här ser ni den ståtliga... Precis. Vad det nu heter. Vatten i alla fall. Solen skiner. Det har vi inte sett på väldigt länge hemma. Men nu kanske ni undrar så här, vad gör jag i Berlin? Vad gör jag och Jakob i Berlin? Och Filip, min gitarrist. Jo, men det är så att min PR-agent i Tyskland hörde av sig och sa så här: kan inte du komma och spela på Star FM som är en radiostation här? Det är inte som i Sverige utan här är det mer rockradio. Så kan inte du komma och spela, de ska ha en välgörenhetskonsert, kom och spela 3-4 låtar akustiskt. Och då kände jag, Berlin, Stockholm, enkel resa, boom, man gör någonting bra och samlar in pengar och hjälper till att göra världen lite bättre. Och om jag kan göra det med 3-4 låtar och en akustisk gitarr, då kändes det som en no-brainer. Och det coola med det här hotellet, det är att de faktiskt hade Gibson som stod redo i receptionen. Inte bara för oss då, utan för alla gäster som man kan låna. Det är jävligt coolt. Så det är lite så här, det är lite rock and roll hotell så att säga, med en rosa touch. Filip som jag spelar med, ni ska få träffa honom snart. Han och jag startade vårt första metalband tillsammans i gymnasiet. Och sen så blev vi tappade kontakten ett tag. Sen försvann han iväg till USA. Jag blev sångare i Skid Row. Vi träffades igen när jag var i USA mycket. Sen blev han gitarrist för Bruce Dickinson. Och nu kommer han även vara gitarrist i det jag gör och i det egna. Han spelar mycket på den nya plattan och på giggen vi ska göra ihop. Ska vi se den här låten? Ja, alltså de hade ju kunnat byta strängar kan man ju tycka, men det kanske vi löser. Ja, den här får vi jobba lite på tror jag. Men det kommer duga. Både jag och Filip har ju Gibson Spons, men FedEx plockade bara upp en gitarr, så de plockade bara upp Philips gitarr. Och då fick vi göra en nödlösning, så vi ska använda hotellets Gibson här. Men man kan ju faktiskt se över det här lite. Hur som helst, välkomna till Berlin. Här ska vi ha kul. Idag är det dock bara att vi ska gå ut och käka och dricka gott. Vi ska gå och käka lunch och dricka lite tysk öl. Det är allt vi ska göra idag. Häng med! Filip, fucking ass nu. Ja. Jävla glas, det får man ju fan aldrig hemma. Skål på er. Skål buksvåriga. Så jävla gott. Ja, berätta nu då. Ska vi öppna upp historieböckerna eller? Ja. Första gången du såg mig, vad tänkte du då? Då satt du där i ett trapphus. Det kommer jag ihåg ganska tydligt. Ja, det är kul, för du kommer ihåg mycket mer än vad jag gör. För jag förtränger saker. Du har knarkat. Nej, men du satt där. Ja. Och så här, helt vilsen. Du bara satt och tittade så här. Och jag var ju ganska så här... Du var så jävla odräglig. Jag gillade inte folk liksom. Nej, och du kom med din J. Lindeberg. Och jag var så här, tja. Hej! Och vi var ju väldigt liksom annorlunda. Du var ju väldigt liksom sprallig och utåt. Och jag var väldigt mörk och inåt. Mörk och metal. Ja. Och sen kom jag den första dagen, då la du dig hundbajs i parken. Jag satte mig hundbajs i parken, ja. Exakt, det gjorde Och jag. Och du langade ett äpple i hissen så att det bara sprängdes och hela hissen kom upp. Trevligt. Ja, jag vågade fråga mig så här, kan du nog Metallica? Typ? Sommartider. Exakt! Jag kommer
kommer ihåg när jag hörde dig sjunga första gången och var så jävlar. Jag tror du visste att jag kunde sjunga innan jag visste att jag kunde sjunga. Ja, så kan det vara. Filip är en jättestor anledning till att jag sjunger som jag gör idag. För du introducerade mig för alla de sångare som jag sen ville ta efter. Filip och jag hade vårt första metalband i gymnasiet. Ja, du hade ett lite så här pop-punkigare. Ja, exakt. Och då sjöng du här nere ganska mycket så här. Liksom. Lite Gessle liksom. Ja, men lite Gessle meets Billy Joe. Men sen var det liksom ett parti i låten där du tryckte på lite mer. Och så, jävlar, det där låter ju... Där ska jag ju sjunga hela tiden, tyckte jag. Och då började jag min typ inre övertalningskampanj att skola om dig till hårdrocksångare och sen få med dig och starta band. Och då introducerade du mig för Van Halen, Skid Row, vilket är jävligt kul. Guns N' Roses Pantera, var tidigt. Guns N' Roses var tidigt. Vi hittade ju varandra där, typ 2an, 3an på gymnasiet. Vi startade det här bandet och hade kul och spelade in en platta ihop. Jag kommer ihåg att vi spelade Råsunda-gigget i en lastbil typ. Precis. Ja. Och vi hade vår äckliga replokal Ja, som vi aldrig betalade för. Och kommer du ihåg, fan hette han? Var ju någon som rökte gräs så inåt. Pigge hette han, jävlar. Och han pratade typ så. Pigge! Så pratade han. Ja. Han satte ju upp en lapp på vår replokal som fortfarande är så jävla kul. Han kunde ju inte stava, han var ju pårökt hela jävla tiden. Men då hade inte vi plockat undan efter oss, eller vad var det? Vi hade inte städat undan vi efter hade oss. inga pengar ändå. Nej, just det, vi hade ju inga pengar. Och de hade så här... Du bara försöker mörka det, men det var att vi inte hade pengar så vi stal ur kylskåpet. Och han satte upp en lapp då, för vi hade tagit en dricka var den dagen utan att betala. Och då hade han skrivit, nu är det dags med 2G tror jag. Nej, 2X. 2X. Utropstecken. Just det, och sen att Dags. vissa sig Exakt. vuxen. Ja, det nu var är det. det dags att växa. Undrar vad han gör idag. Och sen fick jag tror vi fick vårt första betalda gig. Ja, och så var just vi det. jättestolta. Ja. Och så tänkte vi, nu ska Jävligt mycket på faktura då. Nu ska vi återinvestera de här pengarna. Så vi åker till Ikea och gör replokalen fin. Och så köpte vi fogskum. Och en massa möbler skulle göra fint och trevligt. Och det höll i typ 3 dagar. Sen stod det ut som ett jävla bombnedslag igen. Hade en snusvägg också. Hade en snusvägg, så alla gamla priller skickade vi på... Fanns ingen toalett. Fanns ingen toalett. Vi behöver inte djupdyka i det. Men sen så förlorade vi kontakten ett tag. Ja. Du försvann till USA. Jag gjorde hit. Och du skrev och producerade låtar. Och sen så hittade vi kontakten igen när jag var mycket i USA. Precis när jag hade gått med i Skid Row. Du var en av de första som fick reda på att jag hade gått med i Skid Row. Ja, precis. För vi mässade lite då. Och sen så blev ju du gitarrist för Bruce Dickinson. Ja. Så det är lite kul. Jag tycker bara att du presenterade mig för Skid Row. Sen var det så fint att vi hittade varandra i det. Verkligen. Och nu gör vi musik ihop igen. Och så sitter vi här i Tyskland och dricker öl. Det är för fan kanon. Nej, nu käkar vi. Ja, nu äter vi. Ja, skål på det. God morgon, Berlin. Jag sov som en prins, hörru. Jag var ute och åt gott igår. Både lunch och middag. Här ser ni solen. Som vi så sällan ser i vårt land. Men den finns där. Det finns hopp. Den är på väg upp. Ska vi gå och käka lite frukost? Först ska vi basta, sen ska vi fasta. Först ska vi basta, sen ska vi fasta. Vad fan gör vi nu då? Ja, skitigt tröjan. Vad sa du? Nej, tröjan var lite skit. Det är 3 olika organisationer som Star FM hjälper till att samla in pengar till. Och det Vill du är... ha mig ett hack bakom dig? Förlåt. Nej, det gör inget. Du får sitta vart du vill. 3 olika organisationer och det är för Children in Need. Det är för barn som bor på gatan. Det är för barn som är i slutskedet av livet, vilket är helt jävla vidrigt. Och sen är det för familjer som inte har råd med julklappar till barn. Och de har samlat in, hittills har de samlat in 90 000 euro. Så då alla som kommer vara här idag har på något sätt donerat för att hjälpa till. Så det känns väldigt meningsfullt.
Så om vi kan åka ut och spela musik och med vår musik på något sätt hjälpa till så känns det som en jävla no-brainer. Ja, så nu ska vi soundchecka och det är därför vi är här. Eller hur Filip? Hur känns det bra? Ja. Vi är båda farsor. Vad sa du? Vi är båda brorsan? farsor. Farsor? Vi är båda farsor. Ja, vi är pappor. Det gör ont i hjärtat. Ja, vi saknar våra småpojkar. Ja, det gör vi också. Fina killar. Jag tror inte Filip har hört vad jag har pratat om. Han bara... Nej, jag har inte hört någonting. Men alla som är här idag hör lite vad jag säger. Nej, men så det är han är bra, inte helt bra. jävla känslokall och hjärtlös liksom. Nej, men det här är jättebra. För det mesta är han inte det. Ja. Showing signs of a weakness on my part. Was I hoping you'd finally hear my heart? Vad tycker du om Simons, Philips Slayer-jultröja där? Hur fin är Merry den? Antichristmas. Ja, men vi ska gå ut nu om några minuter. Och det känns fan kanon! Fan Ja. vad bra det kommer bli. All I want for Christmas is Slayer! Good evening! Squeal like a fucking pig! Rocken blir inte hård av sig själv. Am I patient for nothing? Why can't you show me a little sympathy? Tell me something is coming. Do we have any come? Just a word from you to hold on to before the night is gone. Can't you see we're living on the road? Thank you. If there's one thing we need more of in this world right now, I would say it's love, right? Speaking of love, I love German beer, so I'm just gonna have a sip. Star FM! Thank you for being here and congratulations! Johan, come on baby, show. Det är så härligt med dig. Jag tror alltid. Du har koll på allting. Du kommer repad. Du fixar gitarrerna. Nu hade vi skit med Felix, men du löser allt. Jag är så jävla trygg att ha dig vid min sida. Det ska du veta. That's why you're the best. Ja. Tack snälla. Sen är du helt okej på gitarr också. I forgot the lens lock.